Hej på er! Idag så tänkte jag göra en look som jag såg att Margareta Gräs hade. Maggie Sarius kallar hon sig för på YouTube. Jag kan länka den videon nedan i infoboxen om jag vet hur man gör. Jag har aldrig gjort det förut. Till den looken så tänkte jag att jag skulle använda Revolutions Pro HD. Och det är den som heter Dynamic. Och den kallas ju då, alltså den utgavs ju då för att vara den lila paletten. Alltså det här är en neutral palett med ett par färger som är lila och lite mer utstickande. Men resten är faktiskt en neutral palett. Och faktiskt även den här som jag ska använda. Jaclyn Hills första collab med Morphe. Den här. När jag köpte den så köpte jag den som en färgglad palett. Sen så hörde jag Maggie sa, ja men det här är ju en neutral palett. Och jag bara, nej men alltså vänta, hur tänker hon nu? Men det är ju en neutral palett. Det är varma, neutrala färger med a pop of color. Och det är många paletter som är sådana. Så att, ja, faktiskt. Hon hade helt rätt. Jag tänkte också eventuellt att jag behöver använda den här från Revolution. Och den, det här är precis samma tema. Att det är en neutral palett med några lila färger. Ser ni? Den här heter ju då Violet. Nu ser jag Anke skrev för någonting. Ska vi träffas kvart i? Ja, det blir säkert jättebra. Och Maggie, nu måste jag referera till henne igen. Alltså shout out till henne. Hon gjorde en sminkning med den här James Charles paletten som han har gjort med Morphe. Och den var så himla häftig. Så nu ska jag försöka göra en likadan med mina paletter. Och jag börjar med bara att lägga lite lila lätt här i globlinjen. Vad ser jag, här var det lite creasigt. Tycker det är lite konstigt så här att det här kallar man, det här heter crease på engelska. Men sen så säger man även då att en foundation eller en concealer creasar sig. Det tycker jag är konstigt. Hoppas det är bra med er. Är det? Jag är svintrött. Nu ska jag börja med att packa på den här lila. Jag vet inte, borde jag ha spegeln här istället så att jag inte vänder mig bort? Så kanske jag ska ha. Så här, det blir väl jättebra. Sen hade ju hon tagit en rosa. Och då gör jag det med att ta den. Lägger den i ytterkanten bara så här. Fint. Eller hur? Det är en svag rosa toning så här. Mm. Nu när jag väl har fått på av den lila, då ser ni att då syns ju pigmenten mycket, mycket mer när jag lägger på nästa lager. Det blir inte mycket fallout, ser ni? Alltså, den här paletten är inte så tokig. Alls. Där, rejält. Rejält ska det vara så det verkligen syns att det är lila. Så där någonting. Så. Sen ska jag göra en cut crease. Alltså jag gillar att göra med Revolutions Conceal and Define. För att jag tycker att det blir så himla täckande och bra.
dit upp. Ska inte på med fransar idag. Jag tror att den där duger åt mig idag. Ser hyfsat jämna ut. Fyller på med lite lila här bara i övergången. Där, kanten. Blir mjuk övergång. Sen ska jag försöka hitta en lila skimmer. Finns ju faktiskt i den här. Så jag tar en. Det går bra att packa på. Ibland tycker jag ju att det faktiskt blir bäst när man lägger på med fingrarna. Men det här funkar bra. And now the magic. Då tar jag den här turkos. Alltså, den här paletten älskar jag verkligen. Jag minns när jag gick och funderade på om jag skulle köpa den eller inte. Den betalade väl 500 för den. Och jag var verkligen osäker om jag skulle köpa en så dyr palett. För jag är ju... Jag är inte duktig på att måla mig. Jag håller på att öva mig. Och jag tänker så här att... Jag blir inte duktigare för att jag köper en dyr palett. Så här, jag kan gärna använda de här billiga paletterna medan jag håller på att öva mig. Men sen... Ja, jag tycker den är så himla fin. Så tänkte jag, men en sån här high-end palett kan man köpa. Så gjorde jag det. Och... Jag har verkligen inte ångrat mig. Den här återvänder jag mycket till. Jag verkligen, verkligen älskar den. Och i och med att den både har den här svarta och vita. Varma, neutrala och sen de här Papa Color. Så tycker jag att ja, den är underbar. Har ni sett så vackert? Ha? Är det inte hur jäkla coolt som helst? Wow, alltså jag tycker det är skitsnyggt alltså. Jättehäftigt. Tror jag ska ha på lite. Här fanns det ju en annan lila. Testa den. Bara för skojs skull. Skimmer. Det var lite mörkare. Ligger den där då? Nej, jag vill ha den där ljusa förresten. Tar vi den igen, den ljusa. Så att det blir en liten övergång här i mitten. Jag vill ha den övergången här. Där. Jag tar den där gröna under ögat. Ja. Förlåt, ni ser inte mig. Så här då. Tror jag ändå ska ha lite lila också i ytterkanten, eller hur? Jag gör så här. Jag har på lite lila ytterkanten. Så har jag på en svart fransmarkering. Och mascara. Och så jag städar upp lite grann. Och sen återkommer jag. Okej? Okay?
Så där någonting. Ni får inte titta på bakgrunden. Det är lite stökigt där bakom. Så här blev det. Nu la jag en lila ögonskugga med turkost. Ja. Det tycker jag blev snyggt i alla fall. Och tycker inte ni att jag blivit duktiga på att måla ut här i kanterna och måla under? Jag tycker jag har börjat få till det där nu. I början tyckte jag såg så himla konstigt ut när jag gjorde det. Men jag tycker jag börjar få till en fin övergång där nu då. Så att ögat ser lite större ut. Okej. Tack för att ni tittade då. Och kom ihåg att tumma upp videon. Och prenumerera. Okej, ha det bra. Hej.